december idag. Och Edvin, som boken handlar om, han har fått både en magisk stjärna med posten, men dessutom ett vykort. Han hade precis fått vykortet av sin mamma och nu vände han på det och skulle läsa vad som stod på baksidan. Hej Edvin, läste han på baksidan. Här är det varmt. Vi har badat varje dag. På marknaden kan man köpa roliga saker. Vi har köpt en sak till dig också, men vi säger inte vad. Hälsningar Josefin och Noah. Lyckos de som får åka till Turkiet i 2 veckor bara för att deras mamma fyllde år, sa han avundsjukt. När inte ens är jullov än. Vi åker på semester till sommaren har vi ju bestämt, sa mamma tröstande. Men skynda dig nu så det blir färdigt det du höll på med. För det blir strax mat. Mamma gick in till köket. Och då passade Edvin på att smita in till vardagsrummet igen för att kolla till krubban. Men halvvägs fram stannade han. Alla figurer i julkrubban stod helt blickstilla. Precis som vanligt. Hallå? Hallå? Sa han försiktigt. Inget svar. Han rörde vid glasstjärnans nedersta spets flera gånger. Men det hjälpte inte heller. Besviken sjönk han ner på golvet och lutade huvudet mot väggen. Han hade verkligen trott att figurerna skulle stå här och blänga ilsket på honom. Hade förvandlingen varit på riktigt eller hade han bara inbillat sig alltihop? Och om det var på riktigt, skulle det hända igen? Gav stjärnan bara en stunds magi en enda gång? Eller skulle det hända igen imorgon? Stjärnan kanske behövde vila över natten för att få ny kraft, funderade Edvin. Det fanns ju inget annat sätt att få svar på frågorna nu. Det enda han kunde göra, det var att vänta till imorgon. Och under tiden så kunde han lika gärna göra i ordning allt det som Maria, Josef och de andra hade bett honom om hjälp med. Efter middagen satte Edvin igång med sina uppdrag. Först var det vise männen som skulle få putsade kronor. Vad använder man egentligen för att putsa kronor? Bäst att titta i städskåpet. Häxans silverputs kan kanske användas till guld, nickel och tenn, läste Edvin på etiketten till en liten blå flaska. Det verkade lovande. Han tog med sig flaskan. Och när han ändå var i farten så tog han med sig en trasa och en flaska som utlovade skinande blanka spegelglas också. Han bar in allting till vardagsrummet och ställde flaskorna bredvid stallet. Och sen tog han försiktigt upp en av de vise männen och torkade kronan ren med hjälp av trasan och putsmedlet. Manteln gled han också ren med hjälp av trasan. Och sen gjorde han likadant med de andra två. Edvin blev riktigt imponerad av resultatet. Tänk att det var så här roligt att städa, det hade han aldrig trott. De vise männen såg ännu mer kungliga ut och visa ut nu när deras kronor blänkte. Han fortsatte med att sputsa spegelskön alldeles blank. Åh, vad fin den blev. Edvin log nöjt för sig själv när han tänkte på hur glada och överraskade alla krubbans invånare skulle bli när de fick se sin fina, fina sjö. Vi ber. Gud, hos dig finns alla färger. Hos dig finns alla ord. Vart enda språk förstår du som talas på vår jord. Hos dig finns hela tiden, varenda liten dag. Allt bär du i ditt hjärta. Och där finns också jag. Amen.